Matte 2, uppgift 1436, och nu ska vi lösa ekvationssystem här, och då handlar det om att hitta skärningspunkten, det vill säga i vårt fall i första S och T, vad det är för siffror. Och vi ska använda additionsmetoden, du kan de andra två metoderna också, substitutionsmetod och grafisk lösning, men vi använder det nu, additionsmetoden. Och då måste vi få något som kan tas bort här, och om jag tittar på 4S där, och 3s där. Jag har ju inget plus och minus över här, så här måste jag fixa till allting. 4s och 3s. Ja, gemensam nämnaren där är ju 12. Så då gångar jag med 3 överallt här. På den och på den och på den. Där kan man rita pilar om man vill. Och då får jag 12s plus 27. T är lika med 129. För 3 gånger 43 är 129. Och här måste jag ju också få 12s. Men minus 12s. Så då måste jag gånga med ett negativt tal. Minus 4. Minus 4 gånger 3 är minus 12s. Och sen har vi minus 4 gånger 7 som är minus 28t. Och det är lika med minus 4 gånger 26 som är minus 104. Nu kan vi tänka additionsmetoden här. Bort med dem. Då har vi 27t minus 28t. Det vill säga minus t som är lika med 129 plus minus 104. Det vill säga 129 minus 104 här. Så minus t är lika med 25. Och nu dividerar jag med minus 1. För jag vill få bort dem där så jag får positivt t här. Och då måste jag göra likadant på höger sida om likhetstecknet. Så t är lika med minus 25. Och då vill jag ju också veta vad mitt s är. Så då sätter jag in det i någon av de här två. Jag väljer den här för här. Den tycker jag var smidigast. Men det har gått lika bra med den andra. T där ska vara minus 25 eftersom det är det vi har räknat ut. Så då byter vi ut det. Så vi har 4s plus 9 gånger minus 25 är lika med 43. 4s är lika med, eller förlåt, 4s minus, nej, plus. Nu måste vi, nej, förlåt mig. Det blir minus för vi ska gånga in 9 med minus 25. Och det blir minus 225 för vi har ett negativt tal bara som vi multiplicerar. Och då blir det minus. Och det ska vara lika med 43. Minus 225 vill jag bort för jag vill ha s-en kvar självt på vänster sida om likhetstecknet. Då tar jag plus 225 och då måste jag alltid göra likadant på höger sida om likhetstecknet. Och då får jag att 4s är lika med 268. Och jag vill veta vad 1s är. Då måste jag dividera med 4 för att få en etta här. De förkortar vi bort. Och då måste jag göra likadant på höger sida. Så då blir s lika med 67 eftersom 268 delat på 4 är 67. Nästa uppgift, likadant. Där har vi 3x plus 2 är ju lika med 65. Här har vi minus x, det är ju perfekt här. Men bara vi får minus 3x, det vill säga då måste vi multiplicera med minus 3 överallt. Och, eller med en 3 överallt. Och då får vi att vi kan eliminera bort dem där. Då har vi 2y plus 15y som är 17y och 65 plus 3 är 68. Dividera med 17 på båda sidor likhetstecknet för att få vad y är, så y är 4. Och det sätter jag in i den här ekvationen nu väljer jag för att få x, för x är ju positivt där, det vill säga det är den översta. Och y är en 4, så byt ut y där till en 4, då får vi 3x plus 2 gånger 4 som är 8 ju. Och det är lika med 65. Rensa bort det som inte är med x. Och då får vi att 3x är lika med 57. Dividera med 3. Och då får vi att x är 19. För 57 delat på 3 är 19. Gör du något på vänster sida måste du göra likadant på höger sida. C-uppgiften. Likadant. Bara att här har vi plus minus nu. Det är perfekt. Då man kan få bort dem där nu. Då multiplicerar vi med 2. För 2 gånger 3 då blir det 6b där. Och om jag gångar den här med den trea, ja då får jag ju 6b. Det vill säga att de försvinner. Men du måste multiplicera överallt här nu. Så då får jag 14a minus 6b är lika med 12. Och 15a plus 6b är lika med 75. Då försvinner de, perfekt. Och 14a plus 15a är 29a. Och 12 plus 75 är lika med 87. 29 ska bort, då förkortar vi bort det. Dividerar med 29 och då gör vi likadant på höger sida. Så A kommer bli 3 eftersom det där blir 3. Och jag väljer den här nu och sätta in istället för A sätter jag in den där trean eftersom det är den jag har fått. Jag väljer den översta här alltså. Och då gör jag det.
7 gånger 3 det är 21 minus 3b är lika med 6. Och då tar jag plus 3b på båda sidor för jag vill få bort den och få positivt. Så jag får mina positiva b här borta på höger sida. Men då måste jag ju få bort 6an så då tar jag minus 6 på båda sidor. Och får att 15 är lika med 3b. Och 3an vill jag ha bort, då tar jag dividerat med 3 och då måste jag göra likadant på vänster sida. Så får jag att b är 5 eftersom 15 delat på 3 är en 5a. Skriv nu av den här i ditt kollegieblock och gör om uppgiften om en liten stund.